Våren 2005 tvingades äventyraren Fredrik Sträng att bara 240 meter från toppen av världens högsta berg avbryta. Kroppen lyder inte alls. Och nu sitter man och hostar upp slem. Kan det bli mer romantiskt? Lusten och åtrån av att nå den här toppen, den får aldrig vara så stor att man tar steget över sin egen förmåga. Då har man förlorat. Inte bara sig själv utan också eventuellt livet. Just tell me what happened. Yeah. Yes. The Thomas Wayne. This hand is very cold. I'm big problem. We come back. Let's go down and rest. Yeah. Jag var förberedd på att jag kanske skulle vända. Men jag fick tag i det emotionella när jag kom ner från berget istället. Och då var det väldigt, väldigt, väldigt jobbigt. Jag gick till och med i terapi efteråt. Vi är på 7700 meters höjd. Och är på väg ner från det här berget. Som uppenbarligen aldrig visar en annan sida än en rytande vind. Berget står kvar. Jag kan komma tillbaka. Nu vart jag mer taggad än någonsin förut. För jag visste ju att jag skulle kunna fixa Mount Everest redan 2005. Och jag visste nu mer om mig själv än någonsin förut. Och då kändes det mer motiverat också att åka tillbaka. Men jag nöjde mig inte med det utan jag skulle påbörja någonting som var ganska unikt. Fredrik siktade nu på att bestiga de högsta bergen på jordens alla kontinenter, de så kallade Seven Summits. Han satte målet och klarade på 7 månader, vilket i så fall skulle innebära en nytt världsrekord. Första uppgiften var berget som Fredrik hade så dåliga minnen ifrån. Mount Everest. Jag ville börja med Mount Everest av 2 anledningar. Det första var det att den psykologiska fördelen att börja med Everest, få det avklarat. Det andra var ju det att då är jag akklimatiserad till den höga höjden. Då har jag antal röda blodkroppar och det gör att jag kan snabbare avklara resterande berg utan att spendera så mycket tid på bergen. So Choyu base camp is just right there. Yeah, then you have an interim camp. Then the base camp is a little bit later. I mean, like 8 hours walking. Varje år så är det ungefär 450 personer som kommer till baslägret på Mount Everest. Av de här 450 personerna som har för målsättning att nå toppen av världens högsta berg så är det kanske 60-70 av dem som lyckas med målet. Tyvärr är det också så att det varje år går åt en del människor. Ungefär 4-5 personer varje år som går åt av olika anledningar. Sele basically collapsed just a little bit below the summit. And we're now down at ABC. Anyone who's been on Everest will understand what a mission that is. If you weren't there, you really wouldn't want to see it. It wasn't pretty, but we got him down from pretty close to the summit down to here. And he's got a frostbitten hand which he had before he even summited. I början var man ju ganska ambivalent när det gällde då den målsättningen. Kommer jag verkligen fixa det här stora projektet? Jag menar, det är tidspressat. Det är 7 månader jag ska bestiga de här 7 topparna. Jag ska slå rekordet med nästan 100 dagar. Är det överhuvudtaget möjligt? See you up there, yeah. See you up there, okay. Så nu är det dags. Toppattacken.
Nu gäller det. Efter ett år av förberedelser och mental uppladdning var det dags för Fredrik att göra ett nytt försök att nå toppen på världens högsta berg. Tja, Fredrik. Very nice, camp one. Perfect. Mount Everest, det tar det ju alltså ungefär 2 månader från och med att man når basläget till att man har nått toppen om man är hemma igen. Det tar 2 månader. Det får man räkna med. För att man ska akklimatisera sig till höjden. Man ska bygga alla läger. Och sen ska man vänta in bra väder för att klättra upp mot toppen. Det är gott. Inte. Alltså även om man är jättetränad och man är förberedd på alla sätt och vis så mår man ju inte alltid bra, utan man har ju sina ups and downs. Och sina downs, de kommer ju liksom lite titt som tätt och reser, framförallt väldigt tydligt när man käkar. How are you feeling, Kevin? Really tired. Really tired. You like it? Oh yeah. Good. Not very far now. Good. Gotta take a break. Alltså det är ju inte bara jag som ska må bra på ett berg, utan det ska även mina klätterkollegor göra. Och vi är ju inte starkare än svagaste länken, så här gäller det att rå om varandra och bry sig om varandra och verkligen sköta om varandra på berget. Camp 2. Got it. Just nu känns det förbaskat bra. 7500 meter. En akklimatiseringstur. Om 2 veckor så beräknat gå mot toppen som jag ser bakom mig här. Hoppas fasen är med att man kan hålla sig frisk denna gång och inte behöva vända precis där. Ja. Det räcker med att det blir 5 personer i kö så börjar man på frysa. Så står du still på vägen upp mot toppen, då börjar du på frysa. Nyckeln till framgång är att hela tiden vara rörelse. Gå, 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 klättra, klättra, klättra. Så fort du stannar upp någonting, då börjar på frysa och det är livsfarligt. En del som klättrar upp mot toppen, de kanske inte ens knyta in sig i rep. De kan inte ens fira sig ner från rep, alltså repellera, ta sig ner för repet. Och det här skapar ju problem, det här skapar ju oro, och det leder till olyckor. Hallå! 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 2 månader efter ankomsten till Mount Everest stod nu Fredrik äntligen på toppen. Kampen mot klockan kunde börja. 7 summits på under 288 dagar för att sätta ett nytt världsrekord. And look here, inside here, hold the camera, very important. På toppen av Mount Everest, 8850 meter. Äntligen! Äntligen här. Det var jobbigt. Väldigt jobbigt att ta sig upp hit. Okej, okay, one more. Hold still. No. Hold still. Camera still. Hold like this. Still. Klart, när man kommer upp då på världens högsta berg, man har ju lyckats med det här, det var ju det största målet jag hade. Och då ska man ner, snabbt hem, 4,5 dagar hemma i Sverige, tvätta strumpor och kalsonger och sen kasta mig på ett plan och dra till Alaska, till Nordamerika för att klättra nästa berg. Ja, men var får man motivationen ifrån? Jag har ju gjort det här nu. Men fördelen här är ju det att jag visste att kommande berg skulle bjuda på samma känsla. Problemen hopar sig för Fredrik. Följ med till nya kontinenter och utmaningar efter pausen. Red Square in Russia. This time we're going to Mount Everest.
Det var ju ett jädra kringflackande från berg till berg liksom. Och tidszoner hit och dit. Och inte bara tidszoner, utan man kommer från Nepal till Alaska. Jag vet inte hur många tidszoner det är, men det är nästan 15 tidszoner. Och sen är det midnattssol. Så att det är ljus dygnet runt. Och de här omställningarna var ju ganska konstigt för huvudet. Piloten är lite så här grinig för att vi hade packat lite fel här. Inte i de dimensionerna som man hade önskat här. Så förhoppningsvis så kommer han landa säkert. Let's get going! I Nordamerika, närmare bestämt i Alaska, ligger Mount Denali, också känt som världens kallaste berg. Denali, det tar ungefär 3 veckor. Det är en ganska lång skidmarsch in till berget. Och sen är det så att även om det bara är 6194 meter så är det ju världens nordligaste berg. Och med tanke på att det är världens nordligaste berg så är syretrycket lägre, vilket gör att det kan jämföras med nästan ett 7000 meters berg. Så det tar ganska lång tid att akklimatisera sig även här. Thank you. Thank you very much. Where are you from? Sweden. Ah, Sweden. Yeah. I'm from Russia. Very close. Very good. Very close. Yeah, it is. Yeah. Okay, this is our cache. Here we're gonna leave all the stuff that we're not bringing up to basin. The problem is the ravens, big birds, they will eat and try to dig up everything. So we need to dig it at least 1 meter. That's 3 feet below the snow. So it's a lot of work. Klättra är ju en sak. Ansträngande och tufft. Men klättra är ju en del av våran vardag. Vi ska ju ta och göra en lägerplats. Vi kanske skottar i 2 timmar. Eller 3 timmar och stapla stenar och grejer. Sen ska vi slå upp tältet, rodda med utrustning, så ska vi smälta snö i 4 timmar för att få vätska och laga mat och vårda oss och sköta om oss. Det är ganska kämpigt. De flesta skulle nog ha problem med en natt där uppe. It's a perfect day at the Kehältna Glacier, not too hot. We're gonna continue, hopefully to 11,000 feet camp today, and then we'll see what happens. Denali, det tar ungefär 3 veckor. Det är en ganska lång skidmarsch in till berget. Och sen är det så att även om det bara är 6194 meter så är det ju världens nordligaste berg. Och med tanke på att det är världens nordligaste berg så är syretrycket lägre, vilket gör att det kan jämföras med nästan ett 7000 meters berg. Så det tar ganska lång tid att akklimatisera sig även här. Såg du? Ja. We just saw what we don't like to see in en route. A huge sirac just fell, but not all the way down. It just fell and stopped on its side. Crazy. Not really surprising. Not really surprising. It's snowing again. And it's been like this for a week now. No change in the weather. Every morning it's snowing. Every evening it's snowing. Every night it's snowing. Snowing, snowing, snowing. Are we ever gonna climb this mountain? Okay. It's 1 o'clock at night. It's freaking cold. It's the coldest day so far on Denali. We're heading for the summit. This is gonna be interesting. The weather is predicted to be really bad, but now it's perfect. What's gonna happen? We'll see. Mount Denali, världens kallaste berg, gör skäl för namnet. När toppförsöket inleds står termometern på minus 40 grader.
En kyla som inte bara påverkar människor utan också teknik. What a 94 meters. Grejerna fryser ihop. Det är temperaturen ner till 30-40 minus och det är få grejer som funkar i sådan kyla. Och sen är det fuktigt. Jag menar, jag vet inte hur många timmar jag tillbringar bara att andas och försöka och återuppliva kamerorna för att de kärvar. Det var de värsta tänkbara platsen att filma på. Två av sju berg var nu avklarade. Världsrekordet var inom räckhåll, men nästa berg skulle bjuda mer motstånd än väntat. Karstens pyramid, även kallad för Punkakjaya eller Victory Peak, är ju en knivvass rygg som är hajfena som står upp genom tropikerna, djunglerna i Irianjaya i Indonesien. Karstens pyramid har ju en del svårigheter. Dels genom att ta sig till berget. Det är gerilla som sätter käppen i hjulet. De gör det omöjligt för att gå genom djungelvandringen in. The scenic beauty here on Irianjaya is just absolutely amazing. I can't believe that for 1.5 weeks ago I was on Kaupna Glacier in Alaska on Denali. Now we're in a subtropical jungle. It's absolutely incredible. Karstens pyramid was not climbed until the 60s, and it has not had many ascents at all. This is probably why Karstens pyramid is the most unique of all the seven summit mountains. If you look at the nature, well, it differs quite a lot from all other mountains in the seven summit series. And the culture itself is very interesting. You have the Dani people, which not until 50 years ago had any visitors at all. Det var ju också så att med tanke på den här stressfulla jakten mot tiden så hade jag behovet av en viss typ av terapi, och det var bland annat mina kameror. Att kunna få lägga klättringen åt sidan ibland och sen till exempelvis då i Nya Guinea, mitt i djungeln, plötsligt då träffa 30 stycken krigare som springer runt med penisfodral och spjut och pilbågar och skriker wah, wah, wah. Och jag blir livrädd. Tror de skriker mat, mat, mat. Actually there are one sub-tribe around here. Okay, but it's divided into the clans of Mac and then the Yali. Not so many people go there, yeah, because it's very risky. Yeah. The tribe? Dani? We're just standing outside the Dani tribe. What's it called? The mummy. We're just standing outside the Dani tribe at the Mummy village. And this is something quite extraordinary. Now we're going in.
Det är ju helt makalöst vilka syner jag har haft. Både positiva och negativa. Och jag kan inte hitta ett bättre sätt att leva. Det skulle i så fall vara en stå på en scen och spela rock gitarrsolo resten av livet. Möjligtvis det skulle vara häftigt också, men det jag får uppleva är ju helt enastående. We are finally standing at the base of Karsten's pyramid. You can see the summit up to the left. And this is definitely the most technical of the all the mountains in the Seven Summit series. This is going to be really interesting. Karstens pyramid är ett berg som kan ta en vecka. Men det kan lika gärna ta 3 veckor beroende på det väldigt svåra vädret. Det är väl svårt att förutspå vädret på Karsten, för det regnar nästan uteslutande. The longest time we had without rain on Karsten so far is 6 hours. So we just have to face the truth. We cannot climb this mountain in dry conditions. We'll just have to get ready for some pretty nasty and wet conditions. Och det regnar oavbrutet i 6 dagar. Då bör man ju också bli lite håglös och börja fundera, hur kommer det här sluta? Och sista dagen vi har på berget, då är det som en paraply som vecklar ut sig ovanför oss. Och överallt annat så regnar det. Och vi kommer upp på toppen. Då funderar man ju om det är Guds verk eller om man har så osedvanlig tur. We're standing at the base of the wall. And now we're heading up. This is the first rope length. The moon is giving us some support, but we have to rely on our headlamps. It's a little bit wet, but hopefully it will dry later on today. Let's see what Carstens will bring to us. This is going to be very interesting. Bien, bien. Good, Clark. See you up there. Go, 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 go. Well, I've been on many places around the world, but this particular place, there are no words for it. Amazing. This is just unbelievable. What a view. Gorgeous. Breathtaking. The highest point in Australasia. How high is it? 4,884 meters ish. And how is it being up here? How does it feel? The weather is perfect. I feel great. And now, I mean, look at this wonderful view. I actually was pretty scared that we never would make it because of the weather. But have a look around this place. Alright, summit of Karsten's Pyramid, 4,884 meters above sea level. Finally, I'm here. Okay, 3 down, 4 to go. Jag visste ganska tidigt, 1999, att jag ville klättra Seven Summits. Men det var först 2000 som jag bara på titta på hur det skulle kunna vara praktiskt genomförbart. Ingen svensk hade gjort det. Och sen efter några år senare då började jag kolla på vem har nuvarande rekordet. Ja, det var 10 månader och 7 berg, 7 kontinenter, 9 månader om jag ska bräcka det. Nej, ingen snygg sifferkombination. Så 7 berg, 7 kontinenter, 7 månader. The
The Red Square in Russia. This time we're going to Mount Elbrus, highest peak in Europe. Mount Elbrus, the highest peak in Europe, 5,642 meters. The west peak is higher than the east one, only with about 50 meters, and is a twin-headed volcano. Unfortunately for us, it's extinct. Det är ett ståtligt berg. Det är nästan 800 meter högre än Mont Blanc i Frankrike. Och dess topp är ganska lätt bestigen. Men stora glaciärer, nylligt väder, kan göra det väldigt svårframkomligt. Det är ett berg som jag anser är ren katastrof när det gäller miljön. Det ser för jävligt ut. Okay, we are hitting up for Elbrus. This is the summit push. I'm standing on 2,800 meters, and nowadays people usually take the lift, which goes all the way up to 3,800 meters. But that is cheating, isn't it? When you have two legs, why don't you use them? And we are getting closer to Priut 11, which is the place I'm gonna sleep tonight, 4,200 meters. As you can see above me, some pretty nasty looking clouds, aren't they? The weather conditions on Elbrus is generally good weather during the day, and in the evening thunderstorm and lightning. I hope I get there before it starts. Watching the remains of Priut 11, which once hosted up to 200 people. Unfortunately, a fire burned it down in 1998. It's almost 6 o'clock in the morning, and the sun is soon coming over the ridge. It's very still, it's magical. Not so much wind, pretty warm. This is a magical day for climbing Elbrus. Let's get up there. We are moving up the final slope of Elbrus. The morning has just begun. The sun has risen, and it's probably gonna just be just as amazing on the summit. Toppen av Elbrus, 5642 meter över havet. Äntligen står jag här. En helt strålande dag. Man kan inte begära mera. Det tog ungefär 5 timmar upp hit. On this, click here. Jag klättrade här bergena och gjorde allting själv där i princip. Samtidigt som jag ska då fota för en bok som jag gjorde. Och sen ska jag ju filma för dokumentären. Jag filmar ju allting själv. Och det vart ju inte alltid 100% bra. Nu är 4 avklarade. Nu står det 3 stycken. Let's go. Resan runt jordens alla kontinenter fortsätter efter pausen. At last we are in Antarctica. Now 1 month to remain, and that's Mount Vinson.
Seven Summits, förstår man, det är 7 toppar. Men inte vilka toppar som helst. Det är det högsta berget på varje kontinent på planeten. Kilimanjaro är ju världens högsta fristående berg. Det reser sig upp som en kon ur savannen i Tanzania. Och det är fortfarande snö på berget, vilket gör det otroligt vackert. Man går genom 4 ekologiska zoner, från subtropisk djungel till arktiskt klimat uppe på toppen. Vilket gör det spännande och omväxlande. We've just started our approach to the first camp on the Machame route on Kilimanjaro. It's Machame huts on 3,000 meters. The sweat is just pouring down my face, but it's gonna be wet, more wet, that's for sure. The afternoon rainfall. Kilimanjaro var väl kanske det berget som bjöd på mest motstånd. Då tar jag för mig själv att nu ger jag upp på det enklaste berget i Seven Summits och säger att nu ger jag upp. Och det var på grund av att jag fick en helt sjuk magsjuka. Jag låg 2 dygn i feberfrossa och en stark maginfluensa. Det var med tur att jag klarade mig upp och ner igen. Några dagar senare kände sig Fredrik bättre och vandringen mot toppen kunde fortsätta. Ju närmare Kilimanjaros topp man kommer blir vädret allt nyckfullare och temperaturen en helt annan. Where are we? Yeah, we are now Lava Tower Point. All right. Yes. How far are we going today? Today, about 6.5 hours. Which altitude? 3,950. All right. Det är inget berg som är den andra lik, utan alla toppar som jag besteg hade ju en speciell och specifik känsla. The sun just went down over the savanna, and tonight, in about 5 hours, 6 hours time, we'll head for the summit of Kilimanjaro. Sit down. Kilimanjaro är ju det berg som kanske tar minst tid att bestiga. Det tar runt 5-7 dagar upp och ner. Men eftersom det är nästan 6000 meter högt så ska man inte underskatta berget. Man måste ta tid på sig att akklimatisera sig. Och det gör felet många gör det att klättra snabbt. Bara några 100 meter från toppen slår kylan än en gång ut kameran. Alltså när jag kommer upp på Kilimanjaro då är jag ju likblek. Jag har sprungit bakom varenda sten på vägen upp och dragit ner brallorna. Det är inte Stålmannen som står där och sträcker på armarna utan... Jag är trött även om jag ler in i kameran, men leendet beror ofta på att man givetvis lever på endorfinerna, den här glädjeruset. Men det var ingen superhjälte som stod där. Very nice. Aha. Tidspressen i jakten på världsrekordet har gjort att Fredrik bestämt sig för att klara de 2 sista bergen utan förberedelser hemma i Sverige. Det betyder dubbelpackning. We have started our approach to the Aconcagua base camp and we're carrying pretty much gear. Actually, we have to walk 3 times up and down to the base camp in order to put all our gear up there.
food, fuel, equipment. Ett öga. Ja, det. Långt sist. No, no, ett. This is the responsibility. Yeah. But that's our copy. Oh. That's our copy. They have the original is in Mendoza Ranger Station. Mendoza phone here. Yeah. And they talk that you don't put your paper in Mendoza. I don't know. Eftersom Fredrik och hans kollega Stein från Belgien klättrar under vintersäsongen gäller inte de normala rutinerna med $100 för ett tillstånd och sen är det bara att klättra. Istället hotar invecklad byråkrati att stoppa hela expeditionen. Först 2 dagar senare, efter möten med jurister, läkare, domstol och 30 000 kronor i avgifter, kan resan äntligen fortsätta. När jag drog till de här olika bergarna så var det ju olika typer av utrustning jag hade för varje berg. Och har jag inte med mig den här utrustningen, då äventyrar ju det dels säkerheten men också genomförandet av expeditionen. Så att det är klart man är otroligt fokuserad och medveten om att man måste ha rätta grejer med sig. Upptransporteringen av utrustningen försvåras av att det är oväntat varmt och snön har börjat smälta. Värmen är dock bedräglig och snart visar berget ett annat ansikte. This is winter season in Aconcagua, but it turned out to be one of the warmest spots I ever been on. Hardly no snow. Scattered places with snow makes it pretty tough. Carrying the sled all the time with plenty of gear. I wish you could help us. We have a dog that's been following us the entire day, but I wish there were 10 of them so they can help us pull the sled. It's completely impossible to use the sled. It's so dry here now, it's incredible. There's no snow at all, so we have to make 2 trips with a heck of a lot of gear on every trip. Check out this. Värmen avtar och Aconcagua förvandlas till ett inferno av vindar och snöstormar. What a horrendous wind! It's been like this for 24 hours now. It's not looking good at all. What we're seeing behind me is the lenticular cloud on top of Aconcagua. This means bad omen. High, strong winds. Aconcagua är ett vindpinat berg. Det är kallt och många underskattar dess höjd och de extrema vindförhållanden och väderförhållandena på berget. Det tuffa vädret har tvingat Fredrik att avbryta 2 försök mot toppen. Den 11 november kommer så en lucka i vädret. Fredrik joggar de dryga 3 milen till baslägret, klättrar 2700 höjdmeter, ställer sig på toppen och tar sig tillbaka till baslägret allt inom 25 timmar. Aconcagua blev en av Seven Summits tuffaste utmaningar. We're standing on the highest mountain in South America, Aconcagua. 6,962 meter above sea level. Jesus, I'm tired. Oh shit. I'm so glad. Thank you, God. Thank you. At last! Now we're in Antarctica! 1 mountain to go! Mount Winson, the highest mountain in Antarctica, 4,892 meters. Det är verkligen out there
in the wild. Inget liv, bara snö, is, sten överallt. Vinsonmassivet är sin ringa höjd, knappa 4900 meter, till trots ett mycket krävande berg. Den relativt oerfarna klättringsgruppen sätts på svåra prov när vindarna piskar och temperaturen faller till kring minus 40 grader. 191 dagar efter att Fredrik stod på toppen av Mount Everest har han nu klarat 7 summits. Han har gjort det på rekordtiden 7 månader. Men ännu kan inte Fredrik glädja sig. Fredrik känner en oro för den oerfarna grupp han klättrar med och det hårda väder de måste tampas med. Min målsättning är inte bara att ta mig upp och ner levande utan fullt frisk och fungerande. Och att vara full med energi så att man vill anta nya utmaningar. Men jag är inte full med energi när jag går ner från Mount Vinson. Utan jag är full med oro inför de kollegor som jag har och som klättrar med mig. Vi är 5 stycken i replaget. Och det är inte rätt ställt, för det är full snöstorm. Jag går med 40 kilo på ryggen. Det är brutalt jobbigt. Vi ser 10-15 meter framför oss. Det är brant. Det är så kallt att man nästan blir aggressiv. Och så händer någonting som inte får hända. Och det där rycket, när det kommer kraftigt i selen och man kastas tillbaka lite grann. Jag har känt det förut och jag vet vad det betyder. Richard har ramlat ner i sprickan. Man kollar ner. Man tänker liksom, fan. Och så sen tänker man, okej, nu vet jag vad jag ska göra. Och börjar på att fira upp honom. Det som förändrar hela inställningen, hela teamet till det bättre, det är när Richard kommer upp och är hypoterm, det vill säga helt nedkyld. Och jag ställer frågan, hur mår du? Vilket är en ganska korkad fråga, vad förväntar man sig? Och Richard drar upp sina fingrar och tittar på dem och så säger han, well, my fingers are rather cold. För att summera det här nu då, så är det ju framförallt 2 saker som gör att jag vill fortsätta och leva ut mina drömmar och leva lite grann som min pojkdröm Indiana Jones. Och det ena är att leva ett meningsfullt liv där jag gör saker som jag älskar. Och det andra är att se hur bra kan jag bli? Hur mycket kan jag pressa mig själv? Vilka projekt kan jag ro i hamn? Och just för att citera då Jules Verne, hans klassiska novell Jorden runt 80 dagar. All the impossible things remains to be achieved.